Pontus Liljekvist, Oskar Bokvist, ni står här och kollar på J20-lagets träning. Vad säger ni? Vad tror ni om deras chanser till att börja med? De har väldigt höga chanser, tror jag. De har presterat bra under hela säsongen. Jag tror de kan gå hela vägen. Men viktigare av allt, vad tror du att ni kan göra då? Ja, vi kan minst gå lika långt. Vi har vunnit alla serier, vi har ställt upp igen så länge, så ja, vi kan gå hela vägen med. Hur tycker du att spelet har sett ut hittills i slutspelet? Jag tycker det har sett bra ut. Vi får ut det vi vill och vi kontrollerar matchen också. Hur känns det för egen del? Det känns bra. Vi kom in mer och mer. Det var lite trögt i början. Vi hade långt uppehåll och sådär, men det känns bättre och bättre. För de som inte riktigt har koll på vem du är, vad är du för spelare typ? Jag är väl kanske inte den mest fysiska backen, utan jag försöker spela med mitt spelförståelse och min smartness då. Var rörlig på skridskorna och hålla fart. Du är i alla fall ett halvt huvud längre. Är det någon skillnad på det fysiska spelet? Nej, jag är mest skicklig också. Jag är inte så mycket för tacklingar och skit. Bara lever upp till snabba pass och så. Vad säger ni inför semifinalen då? Nu är det bara en match. Vad är skillnaden mot tre matcher? Ja, nu är det verkligen att båda lagen kommer gå ut för att vinna direkt. Det kommer ett jävla tempo, tror jag. Ja, det blir spännande och kul. Det är det man har längtat för hela säsongen, så det är bara kul. Tim, då, vad säger ni om dem? Vi har inte mött dem under säsongen, så jag har inte så bra koll på dem faktiskt. Men ja, har man tagit sig till semifinal så lär man vara ganska duktig, så det blir spännande. Du har inte heller hört något om dem? Jag vet bara några spelare. De ska markera och ta bort, men annars är det bara att köra.